Måns Söderqvist, seger mot AIK i cupen igår. Berätta lite om matchen. Nej, men vi är jättenöjda med vår match. Vi ligger bra, kompakt och har också ett bra passningsspel. Så det känns jättebra att vi vann matchen. Det var lite andra taktiska disponeringar jämfört med tidigare under försäsongen här. Påverkade det dig någonting? Nej, det är klart att man får tänka lite annorlunda och sådär. Vi la oss lite lägre och man var gjort tidigare. Men nej, jag tyckte det funkade bra och sen så slog vi om till det vi har spelat innan i andra halvlek. Så nej, det känns bra. Din egen insats, vad säger du om den? Jo, helt okej tycker jag. Borde inte ett mål bara, annars så hade jag varit nöjd. Så. Ja, det var en riktigt fin framspelning från Kennedy du fick där och kom egentligen fri med målvakten. Även i den situationen och i andra, du är otroligt snabb. Är det någon av AIK-backarna som ens hade en chans att springa jämst med dig? Nej, det vet jag inte. Men som du säger så var det en fantastisk passning från Kennedy. En känslig yttersida och jag kommer fri och får väl ingen riktig skruv på den utan den går helt rakt istället. Och det borde varit mål, som sagt. Under en sån här match, du sprang extremt mycket och rev upp ytor och störde backlinjen. Hur mycket springer du under 90 minuter? 95 var det till och med faktiskt. Nej, jag vet faktiskt inte. Utan försöker hjälpa laget så mycket som möjligt. Och har väl en ganska bra kapacitet att kunna springa, så då får man utnyttja det. Och det kändes som att jag tyckte hela laget sprang mycket och kämpade stenhårt för varandra. Och jag tyckte det kändes som att vi var starkare än AIK och de kändes mer trötta än oss i slutet. Så ja, det är en skön känsla att ha. Och så 41 000 på läktarna, cuprekord i publik. Hur kändes det? Nej, det var en fantastisk inramning och att få stå och fira med fansen efter matchen, det var en otroligt härlig upplevelse. Så, ja, det var helt fantastiskt. Tack så mycket för insatsen. Tack själv.